10 och 43. Kinixen, jag har inte sökt fram till snö fast jag hade velat göra det. Nej men alltså jag har frostat av frisen. Jag har inte behövt använda spissen idag. De var rätt lite. Jag har faktiskt planerat in på almanackan. Jag har gått över till Google-scen. Du vill inte ge notiser på telefonen. De andra kalendrarna. Jag blir jätteirriterad. Den ena som jag verkligen älskar avgudar. Men som jag betalat för. Jag får skylla mig själv. Sen var det en till. Men den är väldigt... Den är så liten text. Jag har glasögon på näsan. Så jag känner att jag bara... Jag överdriver, men ni förstår vad jag menar. Desto mer tiden går, desto äldre blir man, desto sämre syn får man. Alltså det är bara så. Och jag har haft glasögon på näsan sedan, det heter faktiskt dagis på min tid. Så liksom. Men jag ska börja använda den almanackan mer också. Jag har slarvat och dör mycket för jag kände att jag har inte kunnat planera in någonting. Bland annat därför jag inte vill ha pappersalmanacka. Det är inte lönt för mig att köpa det. Då är det bättre att ha det på telefonen istället. Sen att jag har köpt dig. Ja, jag får skylla mig själv. Så. Jag ska dig. Vad är det den sista idag? Det är det faktiskt. Ska vi se här, jag ska skriva i, min gudman kommer idag. Dig. Den. 31. Ja, det är ju i samma månad där, naturligtvis. Gudman. KL. 13.00. Perfekt. Så jag har skrivit hennes namn. Jag vet inte om ni kunde läsa på det. Hennes namn här. Och sen har jag skrivit gudman 13.00. För det får inte plats. Perfekt. Alltså jag är så nöjd. Och jag har ringt till flyttfirman. Och uppdaterat om dig. De tar bara swish när man. När de kommer liksom. De gör bara det. Så vi ska försöka betala på deras hemsida, jag och min gudman. Jag har frågat det. Vi kan göra det. Vi skulle gå in på deras hemsida. Och det var inte alls så att enligt han, nu kan ju han detta. Men ja, som sagt, pengar finns. Och jag vet inte om vi ska sätta det så att jag betalade den dagen vi ska flytta om det går. För det hade varit jävligt bra. Så pengarna kan bara ligga. På mitt bankomatkort. För jag vill inte betala nu. Och flyttfirman inte kommer ju. Nej, jag vill inte det. Eller så för jag över på söndag. Så. Ja. Så. Ja. För det var liksom både flyttfirman och städfirman faktiskt. Mamma är ledig på fredag morgon. Alltså, det är 1 april imorgon. Alltså jag kommer ihåg när hon ringde till mig jämte till lägenheten. Vill du ha lägenheten, den som ligger på, bla bla bla. Och det är inflyttningsdatum den 1 april, men du kan inte flytta in tidigare om du vill. På grund av, bla bla bla. Och jag känner liksom att det är så långt ifrån. Ska jag gå och vänta om jag är dåligt på det här och jag har mått så dåligt överlag ändå. Och nu är vi här. Nu är det 1 april imorgon. Ja. Och imorgon är det bara 3 dagar kvar tills jag flyttar. 4 idag. Jag skulle ha sagt det i 2 veckor. Men det har gått så fort. Det har varit liksom. Och jag har mått så dåligt denna veckan också. Jämte till tidszonsgejsimojsa. När jag ändrat. Ja. Jag ska ringa till. Det skulle jag kunna. Jag måste printa in med detsamma.
Så. Ja. Ching chong ballong. Jag har jag pratat någonting om min hyreslapp. Men om jag inte har gjort det så gör jag det igen, eller så upprepar jag mig. Nej, det är så att hyreslappen jämte till den andra lägenheten, andra lägenheten, till också stationen ligger där borta nämligen, och sen ska man till Lund, så jag är ändå på det hållet ändå ju så. Jag fick någon lapp hit haj, den tog jag foto, men nu är den borta. Jag tror att jag har slängt den i slaskan, för att jag kan inte göra något mer nu jämt till den lappen ändå. Jag gick in, jag pratade med min gudman på sms, och hon ville att jag ska ha hyreskontraktet. Check. Nu har jag här. Och så sa hon någonting om den här pappan. Jag vet inte vad det var för någonting. Och jag fick sådana hjärtklappningar, så jag kände liksom bara för gjort. Men det låg på sms. Så att det var okej. Okay. Det var okej. Okay. Jag kollade själv också. Men jag vet inte. Den har inte dragits. Jag har inte betalat hyran. Och det är över den 27. Det är den första imorgon. Vad händer? Jag förstår inte. Jag måste verkligen fråga. Vad händer? Jävlar. Skräckscenario deluxe, verkligen. Nej, inget kul alls. Ja, nej, usch, fy och blä. King den 1 april om... Jag skulle ringa imorgon om tillflyttfirman. Det har jag planerat in här. Men det har jag redan gjort. Och jag har fixat med nycklarna med denna lägenheten. Ska lägga det i postboxen. Han ville egentligen i dörren. För det är ju en sån gammal brevlåda. Men jag har tejpat den. Det sa jag till honom. Det är lite svårt för att jag har tejpat den. Ja, men det var liksom. Men det med postboxen var, det var långt. Han har ju en huvudnyckel till den som öppnar ihop alla. Och det får han ju göra. Han gör ju kanske. Han kanske gör. Jag gör nog inte det så jätteofta. Men i alla fall, där kommer alla nycklarna utom en jämt till lägenheten. För sen ska ju städfirman fixa ordna här. Jag tror inte jag ska skriva någonting mer där. Jag ska bara... Vad tror jag den vägen? Jag har blivit av med den. Den är inte här. Där. Oh. Here you are. Så. Ett bokmärke. Nej, så nu är det bara till att skriva dagbok och i det oändliga. Jag har inte skrivit dagbok om den händelsen nu när jag åkte tåg. Men jag ska printa i. Printa in det. Jag har börjat skriva här faktiskt. Här också. Jag håller på att skriva här. Så jag kom, alltså liksom så, det är rätt roligt faktiskt att ha det här. Det blir lite så flashback. Det är synd om man inte skriver dagbok i vanliga fall. Men som sagt, det har krockat mig väldigt mycket. Alltså tiden har bara gått. Alltså, jag flyttar på måndag. Jag har pratat om den här lägenheten, den här flytten, eller lägenheten, jag har inte pratat om, men om lägenhet. I så många år. Att ni har orkat med mig. Att ni är ens kvar. Att kanalen ens har tittare. Vad självförtroende jag har, va? Nej, men jag kommer nog ihåg rätt mycket detaljer om den jävla tågresan. Fy fasiken. Men nej, sluta pladdra. Nu har jag först avfrysen check. Kastat sopor jämte till frysen så mycket. Jag säger inte hur mycket mat jag har kastat. Alltså nej.
Jag trodde inte det. Jag trodde att jag har varit duktig med att liksom äta upp min mat. Men på sätt och vis ja, men nej. För imorgon ska jag inte äta middag här hemma. Så det kan vara så att det jag sparar nu måste jag stänga på söndag. Så det blir att, alltså, vad är det jag ska ha med mig då? Smör. Och mjölk. Men det kan jag ju köpa på Coop när jag kommer fram eller efter vi har flyttat in. Jag måste ändå köpa bröd. Ja, man tänker inte, man gör faktiskt inte det, inte när man är i ett kaos. Både yttre och inre. Vi ses under dagen. Det kan bli så att vi ses efter min gudman. Hoppas på att det går bra. Kännixen, klockan är 17 minuter av 17. Så är det när man har digitalt. Så, min gudman kom ju över, var lite sen. För att hennes dator var död. Och den behövde vi. Jag älskar ju Apples saker ju. Överlag så sa jag till henne när hon kom. Jag hoppas verkligen. Nu ska jag vända. Nej. Hon rökar ju. Jag var lite skeptisk till att hon inte stod ute. Jag följde inte efter. Jag kände liksom bara så nej. Men ja, i alla fall. Om mina kläder luktar lite rök så är det i alla fall inte mitt fel. Det är bara så tråkigt när jag väl öppnar kartongerna sen. Men hon gick härifrån. Jag skojar inte. Om hon var 5:05 så gick hon här 4:05. Jag är och var rätt mör. Jag får inte igång tvn. Just det. Satan. Det. Strömbrytaren där borta har vill inte mer. Jag tänkte liksom. Elen är ju. Fortfarande jag får prova igen. Jag har. Jag tog ett mellanmål. Så jag var ju överhungrig nu. Och nej. Men allting löste sig. Allting har gått piece of cake. Men gud. Alltså jag är så trött nu. Och tar så mycket energi från en. Jag har sagt det tidigare ju så. Åh, hjälp. Nej, så jag. Jag är mör. Trött. Jag hittar när någon är så stressad yttre. Eller har den personligheten. Jag blir då stressad också. Då hittar inte jag någonting på min telefon. Alltså det är så jobbat. Men hon försökte nog att vara lite mer lugnare. Men hon pratar jättehögt. Och, alltså det är verkligen. Det här nivån på. Men hon fick kyckling med sig hem i alla fall. Jag vet inte om jag gjorde rätt. Eller om jag gjorde fel. Men vi ska ju äta utifrån mig imorgon. Och jag ska lägga undan pengar i. Jag har betalat flyttfirman. Så jag har betalat flyttfirman. Jag kände lite så att jag vill egentligen betala flyttfirman samma dag jag ska flytta. Men vill ha Swish. Men jag har inte fått något meddelande. De har tagit pengarna. Men jag har inte fått något meddelande på mejlen. Jag ska kolla den igen. Vänta lite. Jag hoppas att betalningen har gått igenom för att annars står jag här som en idiot. Och vet inte vad pengarna har gått någonstans till. För det står ingenting på banken vad pengarna har gått till. Men vi var ju på deras hemsida och jag har inte fått något mejl att de har tagit emot pengarna på något. Jag har inte fått något kvitto liksom, inget sms, ingenting. Eller har jag fått kanske sms, så har jag inte sett. Men var något som plingade innan faktiskt. Kan ju vara ett sms. På ett kvitto kanske. Ja. Nej, jag ska se om jag får igång min tv. Det är inte tvn det är fel på. Det är strömbrytaren. Men får igång det. Och sen. Någon film. Vänta. Gud vilket tattande. Nej, men i alla fall. Jag ska
sen jag får igång tvn som sagt jämt till ström. Och bara sappa lite på tvn och bara vara. Och hoppas på att jag får något meddelande från dem. Och hoppas att de kommer så att jag inte står här som en idiot. Tänk om de är lite så bedragare. Jag hoppas inte det. Jag ska se på måndag. Jag har fått mina pengar men inte kommer inte. Usch, fy jävla. Nej, ja, usch. Jag kan skicka pengarna fel, men alltså jag blir så störd när jag inte får ett kvitto på det. Visst, det var ju den hemsidan. Ja, nej, jag får hålla lite is i magen, men annars är allting uppklarat, allting är piece of cake. Och så här, så att, ja. Nu ska jag bara ta kväll. Jag fick en halvtimmes powernap, så jag är mör i huvudet. Se Simon. Så, då har klockan slagit 23:17. Jag har inte kommit till sängen nu. Men jag... Tiden tickar ner att jag har... Oj, tjusan. Jag ska göra det också.